God morgon allihop. Tidig morgon här nere i hamnen och vi förbereder för att åka ut med MS Linda på Öresund för lite grundvattensfiske. Tänkte ni skulle hänga med. Kolla in dessa härliga bilder utifrån sundet och boka en plats med oss. Kanske inte bara för fiskets skull utan även för upplevelsen. Vem behöver inte ladda batterierna i tider som dessa? Och det finns inget bättre sätt än att göra det här ute på Öresund. Följ med oss, njut av bilderna. Vi ses på böljan blå. Hej med. Grundvattensfiske är riktigt roligt. Det påminner ju om traditionellt fiske där man kastar ut och vevar in. Men här finns det lite fler parametrar som gör att antingen lyckas man eller så lyckas man inte. Till exempel, vad ska det vara för färg på jiggarna? Ska det vara mörka färger? Ska det vara ljusa? Ska man fiska långsamt eller ska man fiska snabbt? Ska betet ligga länge på botten eller ska man veva in det ganska så raskt? Som sagt, ska man lyckas får man prova sig fram. Men riktigt roligt är det. Testa ni också. Njut nu lite av härliga klipp och härliga stillbilder. Så hoppas jag att vi ses på böljan den blå. Ni är så välkomna. Hej så länge. Till lintrassel tror jag. Det var som det ser ut. That's a bigger one. Really nice. Congrats. Thank you. Ja, den nappade på rätt så bra tyckte jag. Så vi tar och vevar upp igen så flyttar vi tillbaka en liten bit. Det där ser riktigt trevligt ut alltså. Härligt böberg. Ja, får man inte fisk då får man äta korv och det är inte fel alltså. Ja, det är gött. Hur går fisket då, gubbar? Excellente, som förväntat ungefär. Som förväntat? Ja, var det inte tom balja där uppe? Den är väldigt tom. Ja, det är bra. Men det är roligt. Den där var inte dum. Nej, men fint. Snyggt fiskat, Patrik. Grattis. Tack, tack. Nej, det här är ju också njutning, eller hur? Kom det fisk här nu, äntligen. På en gångs skull kom det för lilla pappa. Ja, det är ju som vi sa, det är inte bara fisket utan det är ju upplevelsen också, eller hur? Absolut. Kom ut och bara njut. Ja, mina vänner, då var den här dagen till ända och vilken härlig dag det blev. En riktig upplevelse som det ska vara. Mycket fin fisk, mycket fint väder, skratt, gliringar, exakt som det ska vara. Nu är det så här att vi fiskar ju inte bara grundvatten utan vi fiskar ju på det djupa. Vi metar plattfiskar, vi gör så mycket annat. Gå in på vår hemsida landskronavatten.se och titta. Och så bokar ni en plats. Garanterad upplevelse. Vi ses på böljande blå. Sköt om er. Hej med er.